Så det här är så anledningen till att vi har flyttat till den här jävla hålan. Ja, Gerard Beckert. Det kan vara en av de största inom genteknik. Har du hört om killen som dog? Ja, men det är två hål rakt in i artären. Bara att det är ensamt skulle ju vara dödsorsak. Är det någon där? Hörrni, är det inte dags att vi släpper lös helvetes galna hundar nu? Gud, vad ni skäller någonting.